Du får trassla upp dig själv om det är så att han... Ja. Byt plats ni på, om du kommer hit istället och så går Pia dit. Mm. Perfekt. Det kändes inte så när jag kom. Nej. Gör vi den varianten när man ställer? Går du fram och berömmer honom där, för nu nosar den faktiskt på den där på handset. Loppar på honom för han ska vara där framme med dig och klappa om honom där en stund. Ta honom i kopplet där så han är kvar hos dig. Sådär, ja, du kan komma till mig.